plats. Det är en fruktansvärd anklagelse av Kristersson. Du är landets statsminister. Företrädare och att den person som Magdalena Andersson personligen säger har vigt sitt liv åt att bekämpa Hamas var där och deltog. Min bestämda känsla är denna. Det finns en terrorromantik i vissa S-kretsar som borde besvära S-ledaren. Anklagar du Jamal Hamas för att vara en terrorromantiker? Sonhustrus familj utplånades för några dagar sedan. 36 personer. Bortsveta. I det här fruktansvärda kriget. Och du menar att han är en terrorromantiker som står bakom Hamas. Det är en fruktansvärd anklagelse. Du är landets statsminister. Hur kan du göra så här?